vill man se en föreställning, en dansföreställning och en teaterföreställning som visar det gamla Uppsala med en väldigt stor ambition om att få det liksom autentiskt med både kläder och till viss del också språket och musiken framförallt, då tycker jag man ska passa på. Varför ska man se Bluffen egentligen? För att det är fantastisk dansglädje från minut ett. Mycket glädje ut och stor input. Så jag tror man är glad när man går därifrån. Man ska se Bluffen för att få se något man kanske aldrig har sett förut. Vad är din roll? Jag spelar en av inspektörerna som får i uppdrag att infiltrera det här dansgänget och kolla hur farlig den här jazzkulturen är. Min roll är Gullan. Jag är tjejgängledare. Och vad innebär det? Ja, men det innebär att man är lite kaxig. De nya brudarna på den tiden började tjäna egna pengar. Till och med ibland mer än killarna som var springschasar. Tjejerna jobbade på antingen på Hjalmar Söderbergs syfabrik eller på Gans tvålfabrik i Uppsala. Jag är springschas, biroll. Dansar inte så mycket för ett tag sedan dansade, men skådespelar lite mer så. Så att jag är en springschas som knegar runt och bär på lådor mest fram och tillbaka. Med samma gäng här som Gullan. Föreställningen bygger lite på det här tjejgänget och killgänget. Också ute efter Buggar Allans texter som han skrev. Jag är väl ganska korrekt sådär. Jag har ett jobb och en man och sådär. Så att jag är inte riktigt med i det här dansgänget, utan jag är lite på den finare sidan av Uppsala. Hur mycket sanning ligger det i historien då? Ja, själva historien i sig kanske är sanning med modifikation. Det är ungdomsvårdskommittén fanns. Den bildades 1939 för att bland annat sanera i nöjeslivet. Det fanns ett hot mot dels mot Bluffen som lokal, just för att det ansågs att det var lite farligt. Man visste inte riktigt vad det var som pågick där inne. Vad det var för hemskheter som ungdomarna sysslade med. Vi vet att det var ökänt, Bluffen, att man kunde till och med bli relegerad från skolan om man var där på kvällarna. Det är sociologer som utreder hur farligt det är. Det är präster som har predikningar där de säger att det är djävulens påfund. Det är läkare som säger att organen, de inre organen, skakar sönder om man dansar swing. Det är jättefarligt. Det blir en sprakande föreställning med massvis med dansare och storband på scen. Det får man inte missa.